Dörren efter att hon hade sjungit var helt uppslukad av henne och av låten. Jag grät när jag hörde henne. Hon har en sån fantastisk låt som är så självutlämnande och som handlar om något som har varit jättejobbigt för henne. Och dessutom en röst på det som... jag börjar gråta nu nästan. Det här var så magiskt. Att gå vidare betyder verkligen jättemycket för mig. Det är ju min största dröm som jag haft när jag var liten. Så det betyder verkligen jättemycket. Jag försöker se upp till himmelen nu. Och vad ska jag göra med mitt liv? Ingen kan någonsin.